Att vara familjehem är intensivt, det är härligt, det är fritt, det är mycket jobb och det är mycket kärlek och det är mycket liv. Så det är väldigt häftigt att få in ett barn i familjen som inte har varit med från dag ett. Det är väldigt häftigt för oss att få följa det barnets resa. Och det är väldigt spännande att se barnet komma in i våran familj. Vi formar ihop oss till en familj. Att man plötsligt kommer på vart nycklarna hänger och i vilken låda besticken ligger. Eller att hunden behöver mat varje frukost, varje dag. Och katterna behöver mat. Och var finns kattmaten? Att vara med på den resan gör att man ser sig själv med nya ögon. Och det gör också att man ser världen med nya ögon. Vi pratade mycket innan om hur det nya livet skulle bli och att vara en till. Men kände nog att det blir ju bara mer av allt. Det blir fler barn och det blir mer glädje och det blir mer värme och mer. För oss var det ganska självklart att kontakta Gryning när det väl var dags att bli familjehem. Man får bra stöd därifrån. Behöver jag hjälp med någonting så kan jag bara lyfta luren och ringa och då har jag min konsulent på andra sidan. Man får handledning och man får massa andra bra stöd. Och föreläsningar och träffar. Och varje år så får vi dessutom en kursbok så vi kan välja vilka kurser vi vill gå under året. Visst är det en stor förändring och det ska man vara beredd på. Men jag skulle ju inte vilja vara utan det en enda dag.